Bedömningen att det föreligger högre risk MDS baseras på att det är allvarligare pancytopeni, att man har fler omogna celler, blaster, i benmärgen och på mönstret hos kromosomförändringarna. Högre risk MDS har obehandlat en dålig prognos och därför är det viktigt att planera och ge rätt behandling. Med modern diagnostik så kan man idag skilja på högre risk MDS och mycket hög risk MDS och de har i viss mån olika behandling. Den första frågan när man konstaterat högre risk MDS det är om patienten skulle kunna vara kandidat för allogen stamcellstransplantation. Det vill säga en transplantation där man får stamceller från en givare. Autolog transplantation, det betyder transplantation med egna stamceller är inte möjligt vid MDS. Transplantation är den enda botande behandlingen vid MDS idag. Men den kan inte ges till allt för gamla patienter på grund av svåra och ibland dödliga biverkningar. När jag började som hematolog för 30 år sedan då hade vi en absolut övre gräns på 40 år. Idag kan vi faktiskt transplantera patienter upp till runt 70-årsåldern förutsatt att patienten i övrigt inte har allt för många andra sjukdomar. Förstahandsbehandling vid högre risk MDS och en behandling som kan ges till nästan alla patienter oavsett ålder är ett slags cytostatikum som heter azacitidin. Azacitidin har både cellgiftseffekter och andra effekter som påverkar de här sjuka cellerna på ett bra sätt. Azacitidin ges polikliniskt på dagvårdsavdelning och behandlingen ges 5-7 dagar med start var 4:e vecka. Patienterna får således ledigt kan man säga 3 veckor varje månad. Azacitidin ges i ganska låga doser och är en behandling som oftast är förhållandevis lätt att tåla. Det har betydligt färre biverkningar än vanlig cytostatikabehandling. Ungefär en tredjedel av patienterna svarar mycket bra på behandling. En tredjedel har ett bra men inte fullgott svar och en tredjedel är tyvärr motståndskraftiga mot den här behandlingen. Om man får ett bra svar på behandling med azacitidin så kan det hålla i sig i 1 eller ett par år och i vissa fall kan patienterna svara längre än så. Azacitidin kan ges både till yngre och till äldre patienter och kan vara en mycket bra behandling om man senare vill genomföra en benmärgstransplantation. En mindre grupp av patienter med högrisk MDS har sådana sjukdomstecken att man vill ge mer vanlig cellgiftsbehandling av samma sort som man ger till patienter med akut leukemi. Det är en behandling som har betydligt mer biverkningar men som också har lite snabbare insättande effekt. Den behandlingen ger man alltid på vårdavdelning. För att utvärdera effekten av behandling så kontrollerar man benmärgsprov och blodprover. Det brukar inte vara svårt att se när behandlingen har haft den önskade effekten. Allogen stamcellstransplantation kan idag erbjudas patienter upp till cirka 70 år och förutsatt att patienterna är någorlunda friska i övrigt. Vi har alltid ambitionen att transplantera om det bara är möjligt. Men för äldre patienter är den här behandlingen fortfarande alldeles för toxisk och har en mycket stor risk att leda till dödliga biverkningar. Transplantation förutsätter dock 2 saker. Det ena är att den primära behandlingen mot MDS, antingen med azacitidin eller med andra cellgifter, har god effekt på sjukdomen. Och den andra förutsättningen är att det finns en benmärgsdonator, eller som man numera säger en stamcellsdonator. Varje helsyskon har 25% chans att passa som donator. Men eftersom MDS-patienter är ganska gamla är också deras syskon gamla och ibland är de för sjuka för att kunna passa som benmärgsgivare. Man får därför förlita sig till att man hittar benmärgsgivare ur de internationella registerna. Vi hittar givare till nästan alla patienter men inte till alla patienter.
Riskerna med allogen stamcellstransplantation är dels att behandlingen ger för stora biverkningar, så att behandlingen leder till att patienten inte överlever. Men också att MDS-sjukdomen kommer tillbaka trots transplantationen. Det är därför viktigt att den här första behandlingen är så effektiv som möjligt för MDS-sjukdomen. Och vi arbetar ständigt för att hitta bättre metoder att kunna utvärdera behandlingssvar och därigenom kunna förbättra resultaten av transplantation vid MDS. Azacitidin är, som jag sa, en behandling som går att genomföra upp i hög ålder. Vi har behandlat patienter över 90 år. Behandlingen ger biverkningar i form av trötthet, ibland förstoppning och ibland ökad infektionsrisk. Men oftast, och i synnerhet om den börjar ha god effekt, så tåls den ganska väl av patienterna. Underhållsbehandling ger man om vi ser en bra effekt från början, och den brukar man då ge var 4:e till var 5:e vecka. Allogen stamcellstransplantation är en mycket tung behandling som kräver inläggning och en mängd åtgärder för att den ska vara möjlig att genomföra. Men som sagt, det är den enda botande behandlingen vi har. Och väljer man rätt patienter så ser vi idag att en bit över hälften av patienterna kommer igenom behandlingen som botade. Och det är en fantastisk utveckling jämfört med hur det var för bara 10 år sedan. Prognosen för MDS och för högre risk MDS förbättras kraftigt om man svarar bra på behandlingen. Och vid allogentransplantation så är ju målet att man faktiskt ska bli botad och inte ha sin MDS-sjukdom kvar. Om man svarar på azacitidinbehandling så brukar svaret hålla i sig upp till 2 år, ibland längre och ibland kortare.